Djurgården är ju, det är alltså det bästa som finns, tycker jag. Nej, om de förlorar så blir man ju förbannad under matchen. Det är man ju trivs i den här gruppen. En grupp djurgårdare i Humlegården och de ska säga stanna i Humlegården så inte få en kompensation. Ställ upp! Det är vad som finns kvar i sådana här små samhällen. Det är att gå och se, ta med familjen och ha roligt och se på fotboll. Det är ju spräckt alltså, hela vägen. Så, väldigt spräckt. Det är en till spricka här mitt bakhuvud. Och mitt ansikte var ju också sönderslaget. Jag möter Djurgården och AIK på Råsunda och man sitter på en pub och laddar upp. Och så åker man iväg, så kommer det ett stort gäng AIK-supportare. Då smäller det ju. Det är ingen snack på den saken. Det här är fan allvar. Jag menar, de behandlar människoliv som maffian. Det här är ingen du bara vänder ryggen. Varför skulle ni slå de slagen som skulle döda honom? En ung fotbollssupporter har mist livet, många fler har skadats. Slagsmål och fotboll har blivit vardagsmat. Derbyn kräver stora polisinsatser. Spelare hotas, domare hotas, journalister hotas. Hur långt ska våldet i fotbollen gå egentligen? I det här programmet ska vi titta på fotbollens båda sidor, både kärleken och våldet. Vi ska bland annat träffa en ung fotbollssupporter, eller huligan kan man säga, som tycker att våldet i en mycket viktig del av fotbollen. Det har hänt något med svensk fotboll. Läktarna är fyllda, publiken är större än på länge och ovationerna har numera fått närmast sydländska proportioner. Fotbollsintresset har ökat dramatiskt på 10 år. För 10 år sedan så drog ett fotbollsderby i Stockholm 8-9 tusen personer. Nu drar 35 tusen Hammarby-Djurgården, Hammarby-AIK, Djurgården-AIK. Och från att ha varit en sport på dekis så har den alltså på 10 år blivit hetare än någonsin, skulle jag vilja påstå. Den explosionsartade publikökningen har också medfört att antalet organiserade supporters har blivit fler. Här marscherar några av de 2300 medlemmarna i AIKs supporterklubb Black Army mot Stockholms stadion inför ett derby mot ärkefienden Djurgården. Och många av fansen till de båda Stockholmslagen värmer traditionsenligt upp på några av de pubbar och restauranger som lagen mutat in. Till den här pubben, där alla garanterat är djurgårdare, går Fredrik Åhlén. Han är en av 3150 djurgårdssupporter som är organiserade under namnet Järnkaminerna. Och hans passion för Djurgården går inte att ta miste på. Djurgården är ju, det är alltså det bästa som finns, tycker jag. Det är enda sanna kärleken faktiskt. För att så, visst, man kan vara kär i en tjej och så, men det går över, alltså det blåser ur. Men Djurgården är alltid, alltså Djurgården kommer alltid finnas. Liksom Djurgården kommer alltid vara där. Jag kommer alltid vara där för Djurgården. Så att det går inte att beskriva riktigt om man inte upplevt det själv. Ölet flödar lika mycket på AIK-supportrarnas stamställen och här är kärleken till laget lika stor som på motståndarsidan. AIK tar all min tid jag har över, kan man säga, mer eller mindre. Ibland så får jag ju lägga AIK, Black Army, fotboll, allt det där åt sidan och göra andra saker. Man kan inte hålla på med det dygnet runt, men det tar, låt oss säga, 90% av min fritid.
Troheten till det egna laget är 100% och tonen blir ofta hetsk när man talar om motståndarlaget. AIK har ju alltid varit den enda rivalen i Stockholm, jag ska säga så. Hammarby har man alltid sett lite mer som en skämtförening. Men AIK, det har ju alltid liksom varit... Ja, det har varit hårda fighter mellan Djurgården och AIK historiskt sett. Man kan känna ett visst hat mot andra lag, men sen kan man ju... Ordet hat kan ju vara riktigt starkt vid vissa tillfällen, men det kan vara mindre starkt vid andra tillfällen. Det finns ju ett supporterhat som inte nödvändigtvis behöver betyda samma hat som man kanske känner som privatperson mot någon annan. Men trots den hetska tonen så har det blivit festligare på fotbollsläktarna på senare år. Läktarbråken har stoppats, klackarna har blivit bättre organiserade och fansen utför samordnade hyllningar för lagen, så kallade tifon. Tjusningen är att det är en sammanhållning, man är en stor skara människor som tycker likadant. Man har ett lag i sitt hjärta, man får se det laget spela. Det fruktansvärt mäktigt att stå på en ståplatssektion när det är fullt ös på läktarna. Man måste vara där. Det är svårt att beskriva för andra människor vad det är, utan den känslan man har och den måste upplevas. Djurgårdsjävlar! Djurgårdsjävlar! Men före och efter matcherna, då kan tonen mellan supportergrupperna bli rå och hatisk, särskilt när det är ärkefienderna som möts. Vinna kappen, AIK! Det är något som domaren Rune Larsson reagerat mot. Han har varit domare i över 200 allsvenska matcher och dessutom dömt fotboll i 35 länder. Det här grova språket som används på fotbollsplanerna, det skadar definitivt fotbollen. För det gör ju att allmän respekt för ordning och reda minskar redan från början om man tycker att det här är acceptabelt. Personligen är jag inte skraj för att gå på matcherna, men jag kan tänka mig mina grabbar till exempel att det i framtiden kan bli problem med det. Jag har stått och visiterat folk utanför några gånger och det är liksom, många är väldigt packade och det är väldigt så här bråkig stämning och det har hänt flera gånger att några killar börjar bråka med ordningsvakter. Och det är liksom, så att det är klart, det är ju större chans att råka för bråk när man går på match på fotboll än bara går på stan. Men en något rå ton, det hör till, tycker sportjournalisten Lasse Anrell. Jag tillhör nog de som tycker att det ska vara lite tufft. Det ska vara lite tuffa, lite brutala hejaramser. Så länge de inte ägnar sig åt rasism och könsfascism, så att säga. Då tycker jag det får vara ganska kaxigt och ganska så stöddigt och ganska yvigt. Det stör inte mig. Jag var själv sån en gång i tiden, jag blev inte huligan för det. Det finns en myt om att fotboll var mera gentlemannamässig förr och att den numera har förråats. Men idrottshistorikern Torbjörn Andersson vid Malmö högskola ger en helt annan bild av hur vilt det gick till på forna tiders fotbollsplaner. Fotbollens ursprung är ju någon sorts så här folkligt slagsmål, så att fotbollen i grunden är något bonskt jätteslagsmål. Sen det här spelet blev, kan man säga, modern fotboll. Man satte på regler och så under 1800-talet. Så att från början har den här råa tonen hör till fotbollen. Ska man spetsa till det kan man säga att fotbollens grund är huliganism. Och sen då den här moderna fotbollen började slut på 1800-talet i England, så var det ofta den slår rot i små industristäder som inte hade så mycket att vara stolta över. Så att